så välkomna till kvällens presskonferens. Vi börjar med bortalagstränare. Varsågod. Ja, här var en jäkligt svår match på förhand. Hela att få Öster i kvalet. Och i första matchen vi pratade efter den att vi hade faktiskt lite tur. Öster hade ett bortdömt mål i början av den matchen efter 2 minuter, vilket hade kunnat få en helt annan karaktär på det här kvalspelet. Men sen gör vi 3 mål på 5 minuter i andra halvlek, och det är det vi har med oss till den här matchen. Och tittar man på den här matchen såg det ut med ett Öster som var betydligt mer på tårna än förra mötet på Vikingavallen, och vi fick slita otroligt hårt för att freda vårt mål. Vi har lite tur också på vårt andra mål på frisparken, att vi får det, och det ger oss en extra trygghet. Men som sagt, vi fick ju jobba otroligt hårt ända in i slutet, och Öster verkade tro på det hela tiden. En bra lagmoral från dem idag, och en fantastisk lagmoral från vår sida över 2 matcher. Så det är det som jag tror får oss att vinna den här serien. Mm. Tackar för det. Jag växlar över till Robert. Varsågod. Jag börjar med att gratulera. Egentligen inte idag tycker jag som vi åker ur, utan det är väl egentligen i maj när vi tappar ledningen, massor med matcher. Vi har väl en 7 matcher i höst som jag tycker att vi ska vinna, som vi inte vinner. Kommer in i ett kvalspel med släpper in 3 mål på 4 minuter borta, tack vare att vi inte mentalt är tillräckligt starka, skulle jag vilja säga. Idag har vi allt att vinna, och då släpper vi på spaken och bara kör, och då är det bra. Det här som egentligen har satt oss i skiten, det är som en mardröm. Så, som har pågått under egentligen en längre period sedan i maj, som vi har jobbat stenhårt hela tiden, men tyvärr har vi inte kommit ur spiralen ordentligt. Så egentligen inte idag tycker jag som är, för killarna gör ju allt i sin makt idag, men det är för sent idag. Så ser det ut. Mm. Tack för det. Har vi några frågor i församlingen? Robert där, hur var det att du med något lag innan, eller hur var det? Nej. Hur känns det att säga? Det är så ruggigt, tomt, ledsamt. Vi har fans som har skrikit i varenda match på ett positivt sätt i 32 omgångar. Att se dem stå efter matchen och liksom, ja, och att vi inte har klarat vårat, det känns ju, att se styrelse, att se alla som jobbar i Öster, det är klart att det är, om vi pratar fotboll så är det absolut värsta jag varit med om i mitt liv. Vi har gjort allt som vi kan, alltså vi har jobbat stenhårt hela tiden. Vi har försökt. Nu gäller det att sätta sig ner och se vad är det som faktiskt inte gick som vi hade planerat. Det ser ju som matchen idag, den är ju, släpper på spaken och kör. Och ändå så har vi lite marginaler emot oss idag ändå, men idag så kördes det och kördes och kördes, men det är för sent idag. Sen har jobbat med det här mentala. Det är ju svårt idag att säga så här, eftersom att man är förtjänstfullsam idag. Men är det någonting som jag har känt den sista veckan efter förra matchen borta? 1 januari skulle vi ha kört mental träning hela tiden. Det var för mycket ryggsäcken som bilderna dök upp igen när vi inte fick resultaten med oss från föregående år. Och så har vi lagt 20 kilo ytterligare i det. Och det tror jag egentligen kommer både internt och externt och så vidare från tidigare erfarenhet. Som har gjort att det har hämmat spelet. Och jag har ju inte lyckats få dem att släppa på spärrarna på det sättet heller.
det är väl den stora grejen, sen har vi väl, det finns ju många saker egentligen då, men det känns som att det får vi sätta oss och utvärdera tillsammans. Vad liksom krävs nu? Nu blir det en ny värld lite grann. Har du hunnit att fundera kring det nästa säsong? Ja, jag menar ju. Ni fick knappt denna på gräslöst, jag var med på Norden. Ja, nej, men så var det. Så var det, och jag menar, det såg ni själva, ni som var uppe på Vikingavallen här i torsdag. Så att, och så ser man det här, att det är kontrasternas värld. Men, jag kör ju både sportchef och tränare, och då har man ju fått ha lite dubbla fokus här under resterande delen av säsongen och jobbat med parallella planer. Men givetvis så är det ju så att som nykomling i Superettan så kommer vi ha den i särklass minsta budgeten. Men en fördel för oss är ju att vi är från Stockholm, och det finns många duktiga Stockholms killar som faktiskt nu spelar i andra Superettan-klubbar. Så det finns ett potential i Stockholm, och målsättningen är såklart att etablera sig det första året i Superettan. Men samtidigt så är det ju så att vi såg ju på de här två mötena där vi får ju, alltså, nu gör vi två matcher där vi kanske överträffar oss själva lite grann, och vi sliter ju otroligt hårt. Men då ska vi ju, och då kan man inte tro liksom att vi kommer klara oss i Superettan på det på 30 omgångar, för det är ju svårt att lägga ner ett sånt jobb varje match. Så det kommer bli en spännande tid framöver, helt klart. Du var sportchef eller tränare nästa säsong? Nej, jag fortsätter nog både och. Det verkar ha funkat bra nu. Får ni spela där fast de två Vikingavallen i Superettan? Då måste ni spela någon annanstans? Nej, vi måste ju, som jag har förstått det nu, så har ju kommunen visat lite välvilja här senaste veckan. Och ska göra en satsning för att få den spelklar för Superettan spel i alla fall. Och det är mycket som ska till. Men ja, det blir säkert en diskussionsämne i kommande vecka. Inga fler frågor. Då kör vi så. Tack för det.